Hallå. Hallå ja. Nu var vi ute på vägarna igen och den här gången så är vi på Call Center Expo i London. På Excel-mässhallarna. Stämmer bra. Yes, och vi spanar in lite utställare här och tar lite pulsen på stämningen här. Ja, precis. Och framförallt också lyssna på en del spännande, intressanta föredrag. Det är ju så att i princip egentligen alla typer av leverantörer inom, kallar det för Customer Experience, Contact Center-världen, är här och pratar. Ja. Så att det är oerhört intressant och spännande. Inspirerande. Ja, absolut. Och vi kan ju försöka förmedla några av de saker som vi har snappat upp, tänker jag, John, kanske. Ja. När vi har gått här genom lokalen och lyssnat och tittat på utställare. Vad har fastnat? Det som jag tycker är lite roligt är att vi hade faktiskt en spaning om detta för inte så där himla länge sedan. Men som handlar lite grann om tillnyktringen inom AI och bot-hypen. Det har varit många som har pratat om AI och bottar. Och det har varit många som har pratat också om hur man kanske då bäst skapar nytta med hjälp av den tekniken. Men också att man kopplar det till det som är egentligen customer journey. Och vad är det för resa kunden är på? Vad är det kunden försöker göra eller vad är det kunden har gjort? Och baserat på insikten kring exempelvis min emotionella stämning så kanske vi väljer att agera på olika sätt. Det vill säga att en bot är inte bra i alla sammanhang. Vi har pratat om det här mycket, att vi analyserar vad det är människor behöver hjälp med, vad är det för typ av konversationer de har. Och baserat på potentiellt värde för verksamheten och för kunden så kan vi välja att antingen jobba med en människa-till-människa konversation eller en bot. Va? Men kan man också då koppla på en kunds kanske eventuella sinnesstämning, så att de har råkat ut för någonting och kommer till din webbsida eller till din mobil. Ja, men det är kanske inte så himla bra att slänga på en bot då. Så att vi också kanske börjar jobba med att använda data och insight som vi har om den här kunden i våra övriga system. Det vill säga vi vet kanske att den här kunden har fått en sen leverans. Så när den kunden kommer till vår webb eller vår mobil, till och med kanske loggar in, ja men då kanske inte vi börjar med en bot. Därför att vi vet att kunden kanske redan är frustrerade för leveransen har varit försenad. Så att jobba mycket smartare med att förstå kundresan, förstå kundens emotionella stämning och sen jobba med bottar där de gör nytta. Det är ju spännande att höra att den tillnyktringen nu tycks ske i alla fall. Ja, en annan tillnyktring som fastnade lite på min näthinna när vi gick förbi en föreläsare som hade en presentation med en stor slide där det stod Customer experience is not about technology. Och det är en fråga om det tillnyktringar, verkligen. För det pratas så mycket, man är så glad för att det finns nya tekniker. Men vad gör de här teknikerna egentligen för nytta om man inte känner kunden eller om man tappar kontakt med vad kunden egentligen vill få gjort eller helt enkelt tappar närheten till kunden. Hur tänker du kring det? Ja, men jag tror att företag måste bli ännu bättre och tuffare på att ställa krav på sina leverantörer kring att förstå verksamheten, förstå den branschen vi lever i, förstå våran affär och förstå våra kunder. Och det är först när man egentligen förstår det som vi kan koppla våran teknik in i organisationen och skapa nytta. Vi behöver kunna förstå människorna som ska använda tekniken och vi behöver förstå affären och kunderna som de möter. Och här är det, för annars blir det bara features and functions. Ja precis. Och det handlar inte om att om man ska ha en ny verksamhet, man ska skaffa någon customer support, att man ska skaffa en chatbot. Det hörde vi också ett bra exempel på vilka steg ska man göra det här. Och det sista steget, det är att skaffa en chatbot. Satsa på en traditionell chatt kanske till att börja med för att för att förstå vad det är kunderna vill ha. De use case som man senare kan lämna vidare till en chatbot så att man inte tappar den här kontakten, det här värdefulla mötet för de kunderna som behöver det för att de kanske i stunden är stressade eller har kommit någonstans där det räcker inte med en bot eller ännu värre att man kopplar in en bot
för att lösa ett alldeles för ett brott som tar sig vatten över huvudet. Just det. Och lämnar en kund med så mycket mer att önska och kanske en förlorad kund. Och sen Börja enkelt. Så absolut. Börja enkelt. Chatbot är inte ett ingångssteg. Men börja enkelt och fokusera på vad kan vi leverera, addera nytta. Men en annan sak som jag tror är jätteviktig när man jobbar med de här sakerna och någonting som man pratar om och om igen, det är ju att man bryter silosarna lite grann i organisationen med. Det är väldigt lätt att kundservice kanske bygger en chatbot för att ta hand om interaktioner som kommer till kundservice. Men att man inte involverar hela organisationen och tittar på vad är det för resa den här kunden har gjort som slutade upp i den här frågeställningen eller i den här problematiken. Kan vi åtgärda det någon annanstans eller kan vi med hjälp av annan förändring göra chatbotten kanske ännu bättre? Jag kommer ihåg för ett antal år sedan när jag träffade ett bolag och skulle prata just om digital transformation. Och vi hade bjudit in lite människor från olika funktioner på det här stora brittiska bolaget. Och det var första gången de träffade varandra. Då är det klart att det är svårt att se helheten och se ett helhetsperspektiv. Så det är också oerhört viktigt. Ja. Något som är återkommande också är att man använder sig av att framtiden är conversational. Och då, vi pratar mycket om chattbottar. Vi kommer troligtvis mindre och mindre säga chattbottar utan bara säga bottar. För vad många också pratar om det är voice-bottar som pratar också. Och det har vi sett flera exempel på här. Hur man, precis som man tar hand om en processflöde i chatt, nu kan göra det genom att prata istället. Och det finns ju många exempel. Du har en Alexa hemma tror jag. En av föreläsarna berättar att marknaden i USA är 40% utav elektronikkonsumenter är beredda att investera i en Google Alexa eller liknande. Där man kan ha en dialog. Och då initialt har man ju dialog såklart med en bot där. Just det. Det är ett väldigt intressant område som blir större och större. Så voice är absolut inte dött utan det är ju voice i den formen av att den sköts av en bot är den gemensamma nämnaren. Ja, just det. Och så samma sak där att förstår du kundens resa, vad kunden gör och vill göra och vilken emotionella stämning de är i, så kan du också anpassa vilka kanaler du öppnar upp för kunden. Ja. Du kanske öppnar upp den kanalen som är bäst lämpad för den typen av interaktionen. Och där lägger du in AI med att förstå, okej, hur hjälper vi den här kunden bäst? Inte att enklaste vägen är alltid en chatbot. Så att, ja, det är oerhört spännande. Kul att höra att om vi får klappa oss själva lite på bröstet, att vi i alla fall tänker rätt. Ja. Vi ska titta vidare här. Vad hoppas du på att hitta mer på mässan? Vad ska vi titta närmare på? Ja, men jag tror en annan del handlar väldigt mycket om hur kan man hjälpa medarbetarna som möter kunderna i en kundservice med hjälp av AI. Därför att i och med att bottarna ändå kommer ta en viss del av de kanske enklare konversationerna, så kommer det ställas högre krav på medarbetare kring kompetens, kring att hantera kunder som kanske har blivit lite misshandlade eller dåligt bemötta. Och hur kan vi då supportera medarbetare med hjälp av AI att förstå vad kunden vill göra och sen bakom kulisserna förse medarbetarna med kunskap och hjälp och processer och så vidare. Ja, vi ska gå vidare här, men vi får väl också passa på att tacka vår väldigt tillfälliga sponsor Versatile Structures som står för den här fantastiska bakgrunden och lät oss då låna deras showroom kan man säga. Precis. För att kunna spela in det här. Tack så mycket på er. Ja, så är vi tillbaka. Ja, det är vi inom kort. Ja, härligt. Tack för att du lyssnade. Tack, hej. Hej.